God morgon allesammans. Vi har fått ett nytt tillskott i gruppen. Det här är Jörgen. Hej Jörgen! Så Jörgen, ja, du kanske vill presentera dig själv. Jaha. Okej. Mitt namn är Jörgen, en respekterad lagerchef hos AXG. När du snackar om honom, jag är inte bara det. Det kan vara svårt att se, men efter det att arbetstimmarna har tagit slut så väger något mer. Ingen vanlig man arbetar varje dag från dag till natt. Och med stressen på jobbet så måste jag få koppla av ibland. Jag blev frestad, jag testade lite. En vecka senare så hade jag fest med vid skiten. Tappade greppet, missade arbetstid. Men vem vill ha ett liv där riskerna aldrig finns? Har försökt att hejda mig, men inte lätt att säga nej. Jag vill bara träffa dig, snälla söta Lady H. Med nålen i hjärmen svävar jag fritt mellan månen och marken. Det spelar inte längre någon roll om jag står eller faller. För just nu så skiter jag i bottenraden är att jag måste ha dig. I want it. Roger, nu kan du fortsätta. Mitt namn är Roger. Jag har fastnat för poker på internet. Och denna farsot fick mig att bli kriminell. Måste sluta, men det är inte lätt. Alla kan inte betala hyror med par i fyror och trivs i yes. Dagen blir natt, gatan blir kall. Letar efter kontanter att bränna, aldrig spara en slant. Desperat efter pengar men har inga alls. Så jag letar rätt på de svaga med cash. Och jag tar dem i kraft, ständigt på jakt. Alla pengar spenderas på noll tid. Jag gör vad som helst för att finansiera min hobby. Så jag glider ut nästan varje enda natt. Upp med händerna, ge mig pengarna. Jag vill ha dem, jag kommer ta dem. Så fort du vänder ryggen till så ligger jag i bakhåll och väntar dagen i ända på att du ska dyka upp så jag kan skrida till verket och ta dina pengar. Tack så mycket Roger. Viktor, har du någonting att berätta? Mitt namn är Viktor, jag är ny i kretsen. Jag har hört Jörgen och Roger, men det jag kräver är mycket värre. En vanlig dag när jag satt och diggade Orup, så rekommenderade polaren ett internetforum. Orange, grå och småbrun, så såg det ut. Adressen till sidan var www.wow.nu. De flummiga färgerna fångade min blick. Jag blev medlem på sidan direkt och jag loggade in. Jag passade in bland alla mobbade kids. Jag letade upp någon som var sämre än mig själv och jag droppade en diss. I jäkta våldstandard, men det tillfälliga nöjet utvecklades med tiden till två. Tankar. Tiden gick och jag fattade snabbt att kunna bärna folk innebar absolut makt. Så var på din vakt, för jag är inte färdig. Jag tänker inte hejda mig, för jag har blivit admin.